Jan Stenbecks pengar i all ära, men det är det här som stoppar TV3 på runt en film. Men länge gick det trögt att sälja TV3-sekunder till företag. TV3 köpte ishockey-VM och nu har vinden vänt. Nu slår TV3 försäljningsrekord. Men är svensk företagskultur långsiktigt mogen för TV3-reklam? Jag tror att den står inför en stark förändring. Därför att TV-reklam innebär att de summor som företagen måste investera blir genast mycket högre. Och att det finns regel ingen återvändo ganska snabbt i projektet. Men det är inte bara företagen som är ovana vid TV-reklam. Också annonsbyråerna behöver lära sig vad TV egentligen handlar om. När det kommer till rörliga bilder så handlar det väldigt mycket om att vi måste kunna berätta en historia. Och när jag tittar internationellt, de människor som är duktigast på TV-reklam, det är de, verkar det som kan berätta en historia med människor i. Och där skiljer sig TV-reklamen från den tryckta reklamen. Second cabin, please. Det är framförallt när det gäller konsumentvaror och tjänster där känslan är viktig som TV-reklam används. Som här för att berätta om ett flygbolag som inte delar upp sina passagerare. Det här är en av de cirka 75 reklamfilmer som gjorts i Sverige under året. En lättölsreklam gjort för TV3 av Spendrups kostar 400 000 kronor. Det är effektivt. Det är en känsloupplevelse som vi ska kommunicera mot konsumenten i stor utsträckning. Och det är lättare att göra med rörliga bilder än på ett svartvitt papper. Men är det inte ganska dyrt att göra en reklamfilm? Initiellt, alltså de initiala kostnaderna är dyra att producera filmen. Men sen att nå varje konsument, varje kontakt, det är relativt billigt. Men för många företag är tv-reklam ett dyrt äventyr. TV3s täckning är ännu. De problem man har, det är att hushållstäckningen idag ligger på 15% i Sverige. Och det är inte dåligt, men den måste upp en bra bit för att det ska betraktas som ett huvudmedium utav de företag som gör de stora reklaminvesteringarna idag. Det måste upp kanske över 30%. Och kommer man sen upp kanske i 40% när parabolexplosionen äger rum, då kommer det bli betraktat kanske som ett av de stora reklammedierna i Sverige.